Han var nog Sveriges kanske mest kontroversiellaste YouTuber. Han var en hobbyfotograf som dokumenterade sin kamp mot systemet. Han kallar sig mantisar, men som jag tror då är atlantisar. Lennart gick från att vara en gift familjefar och idrottslärare på Edeskolan till att bli en psykiskt instabil person som trodde på att utomjordingarna kom hem till honom och trakasserade honom. Jag hoppas få träffa mantisarna. Om de nu har varit här och flyttat mina papper, då kan de väl visa sig för mig. Eller är de fegisar kanske? 2016 la han upp videon på sin kanal som blev viral. Introduction hette den och den såg ut så här. Hi, my name is Lennart Blad and I'm from Gotland, Sweden. I intend to start a sex site on YouTube where we talk about sex and maybe show some nice positions and maybe do some dancing, striptease. Efter att den här videon hade publicerats och blivit viral så började han att lägga upp fler videos på bland annat olika gym och diverse sporthallar som han sen kom och blev bannlyst ifrån. Han blev alltså inte välkommen där nog mer. Kom inte in på gymmen. Är bannlyst. Banned from Farm Fitness as well. Styrelsen för Visby Tennisklubb har stängt av mig från att komma till Halla, blivit nedstängd från Facebook igen. När eleverna och lärarna på skolan som han jobbade på såg den här introduction-videon så resulterade det att han blev sparkad från jobbet som gympalärare. Här började dokumentationen på hans kamp mot systemet och han började lägga upp videos dagligen som eskalerade. I think Lennart is very, very sexy when he's doing his tantra. Han skickade bilder och filmade bland annat sitt könsorgan på sociala medier. 2017 flyttade Lennart hem till sin mamma och blev mer eller mindre beroende av att lyssna på konspirationsteorier över YouTube. Han hade ingen jobb, saknade inkomst och blev nekad ekonomiskt bistånd från försörjningsstöd och han fick inte heller någon hjälp av kommunen. Han levde alltså mer eller mindre på sin mamma och hans psykiska tillstånd försämrades. Han åklagades för sexuella trakasserier och 4 dagar efter att domen slog laga kraft blev Lennart tvångsomhändertagen och inskriven på psykiatriska akutmottagningen. Hi again. Nu har jag blivit utsläppt ifrån tvångsvården i Visby efter att ha blivit hämtad av poliser. Man konfiskerade hans mobiltelefon och han blev inte lika aktiv på sociala medier längre. Han gick igenom diverse tester och utredningar och tvångsmedicinerades med tunga antipsykotiska mediciner. Han ligger här på min kudde och njuter efter diverse morgon. Jag kallar för morgonrutinen. Har fått en ny medicin, trilofon, har jag fått så mycket biverkningar av så att jag skakat och torr i munnen och trötthet. Skakningen var värst. Jag vaknar mitt i natten av skakning. Dödsorsaken sägs vara självmord men det går inte att bekräfta. Och vart han bodde vid den tidpunkten då när han dog, det är också oklart. Bodde Lennart på ett stödboende och låg död i sitt rum i en vecka innan han hittades. Hade han ett kommunkontrakt på en lägenhet eller var han hemlös? Lennart är död och arvet lever vidare på våra sociala medier. Och i talande stund har Lennart en flashback-tråd med 2938 sidor. Och min första tanke där, vad var det som egentligen hände? För jag menar, Lennart var en funktionell familjefar mitt uppe i livet. Han var en medelålders man med en ordnad ekonomi. Han jobbade, han hade fru och barn. Men vad var det som egentligen gick snett? Vad var det som hände? Vad var det som utlöste den här labila perioden som han gick igenom och som resulterade till att han dog sen? I think Lennart is very, very sexy. När jag såg videoklipp som de här så kom jag ihåg att jag tänkte att men vad är det för fel på den här människan? Vad håller han på med egentligen? För jag såg inte ironin i det här. Jag tänkte att ja, han kanske försöker göra sig rolig men jag såg inte det roliga i det. Och nu på efterhand man får höra att han har liksom gått på tunga antipsykotiska mediciner som skrivs ut mot bland annat schizofreni.
De har fått sin tankeställare och börja fundera. När började han egentligen sin medicinering? För många gånger när man påbörjar en medicinering så byts den ut för att den inte funkar. Man provar på någonting annat och man testar dittan och dattan. Man kombinerar det här och alltihopa blir bara en kemisk obalans i hjärnan. Och jag är rätt nyfiken på när han började medicinera. För när han började och lägga ut såna här videos när han sökte sexkontakter och det på YouTube och vara en väldigt sexuell person över nätet. Bara det tyder på att det kan vara en bieffekt av någon sorts medicin också. Som kanske inte funkade för honom. Om Lennart själv fått svara på frågan vad det var som egentligen hände nu, så tror jag att han skulle säga att det var regeringen som låg bakom det här. Och jag är inte ett dugg ironisk, för jag menar, han djupgrävde verkligen i hur systemet funkar och han kämpade verkligen emot systemet. Så jag tror att hans sista slutsats hade varit att det här var en konspiration alltihopa. Att det är the government som ligger bakom hans bortgång. Nu säger inte jag att det är så, men... Och det här med att han blev nekad ekonomiskt bistånd ifrån försörjningsstöd och inte fick den hjälp han faktiskt behövde från kommunen, det tycker jag är rent ut sagt för jävligt. Det händer inte bara Lennart, utan det händer så många i vårt avlånga land, Sverige. Det är många som inte får den hjälp man behöver. Att man inte söker det jobb, att man inte lämnar in det uppgifter de vill att man ska göra, då får man inte pengar för att klara månaden. Då får man inte mat i magen eller tak över huvudet. Då slussas man bara vidare och fortsätter att vara en siffra i systemet. Lennart, han föll mellan stolarna och glömdes bort. Han slussades emellan institutioner som en pingisboll. Och det slutade med att han tvångsmedicinerades med tunga mediciner som kan ha orsakat honom hans död. Och det tycker jag är sinnessjukt. Jag menar... Regeringen måste väl ändå ha resurser att kunna backa upp sitt eget folk. Om man kommer och räcker fram handen och behöver hjälp, att man behöver hjälp till uppehälle, att man behöver hjälp till boende eller vad det är nu man behöver hjälp med, då är deras första lösning det är psyk och det är medicin. För det är så himla enkelt att ordna. Men allt det andra, hela den praktiska biten, det fixar de inte. Det är enklare att stämpla ett nej och bara skicka vidare. De bryr sig inte om hur den människan känner där och hur det påverkar den människan. Jag kan tänka mig att det påverkade Lennart sjukt negativt. Han påstod ju att utomjordingarna kom hem till honom och tog hans hyresavier och hans kvitton och att det var därför han blev nekad den hjälp han behövde. Han var ju uppenbart inte i tillstånd kanske att ta hand om sig själv. Han kanske hade behövt en boendestödjare, en god man som backade upp honom där och då. Men han blev bara spottad på. De förnedrade honom. De ville inte ge honom den hjälp han behövde. Folk drev verkligen med honom och gjorde sig roliga på hans bekostnad över nätet. De tänkte inte på att det kunde finnas mer orsaker bakom hans beteende. Jag menar, låt säga att han hade haft en hjärntumör nu som orsakade hans, ska vi säga, kemiska obalans i huvudet. Att han inte kunde tänka klart. Nu säger inte jag att Lennart hade en hjärntumör, men det skulle kunna ha varit så. Att en hjärntumör påverkade hans sätt att vara som person. För så skulle det kunna ha varit, men nu var det inte det. Nu var han bara kanske labil, eller så var det medicinerna som gjorde allting som hände. Jag gick fram och tillbaka om jag skulle göra den här videon eller inte. Men nu har jag gjort det, så nu får det bära eller brista. Jag tycker bara att Lennart, han fick inte den hjälp han behövde. Jag tycker att många av er där ute har varit sjukt taskiga mot han över internet. Sen vet jag att det är många som har supportat honom och visat han sitt stöd också. Jag tycker att det här är en tragisk historia som fick ett tragiskt slut också. Sen vet vi inte vad det var som hände mot slutet, men må han vila i frid. Men nu har jag fått medicin emot skakningarna och en ny typ av injektionsmedicin, ska jag kalla för. Han heter Tubilify, tror jag. Och är en modern injektionsmedicin som har fått Nobelpris, jag förstår. Ja, det här med att man ska göra filmer, det tycker tydligen ni att jag ska hålla på med fortsättningsvis. Många som hör av sig via telefon fortfarande. Och jag har påbörjat Skype igen, även om jag är väldigt restriktiv och inte
så pratglad där heller längre. Men som sagt, det går väl bra att försöka ringa så. Får vi se om jag tar det eller inte.